Hejsan och välkomna! Idag tänkte jag visa ännu ett litet album med papper från Maja Design. Denna gången i papperna som heter Denim and Girls. De två albumen har jag gjort i Maja Designs papper och Bohemian Harmony. Jag kan sätta länkar här nere till dem och här uppe någonstans också. Albumet är 6x6 och med en rygg som är 2,5 inch. Alla mått är inch. Och så här ser det ut på baksidan. En vacker vit spets som passar bra till papperna tycker jag. Också en liten pärlsträng där. Lite blommor blandat från både Prima och andra som jag inte har namnet på, och så satte jag lite bling där också för att fånga upp den här pärlsträngen. Och så har jag en fin punkt som gör hörn som jag tycker om att använda. Likadant som det har varit i de andra så är det 4 sidor och bindningen är fortfarande favorit stackte däck. Då öppnar vi. Här är 4 sidor i den här och varje sida har en ficka med en tagg i. Tabbarna har jag gjort med hjälp av en cirkelpunkt. Där är 1/2 inch mellan sidorna, vilket betyder att det är gott om plats till att sätta dekorationer eller fylla fickorna. Jag tycker om att plocka upp lite av tonerna som är i papperna, men inte i samma papper utan något annat. För jag tycker det blir roligt när man kan leka med papperna så här. Blanda mönster. De andra två albumen jag har gjort är det inte några fickor i. Men detta är ett album som ska gå till en av mina arbetskamrater som går i pension. Och då tänkte vi att vi skulle skriva lite olika meddelande och berättelser och hälsningar så här. Och eftersom det är en stor arbetsplats så är det säkert många som vill skriva. Så därför har jag gjort lite fickor överallt. Nästan överallt, för det ska vara plats till några foto också. Och så kan de ju skriva på taggarna också. Foto, ja. Jag visade i de andra albumen också lagom stora foto till de här sidorna. Många gånger när man fotograferar så blir det så mycket på fotot som inte behöver vara med. Det liksom drar ögonen ifrån det man egentligen har tänkt att man vill visa. Och när jag letade bland mina foton tänkte jag skulle hitta något lämpligt att visa er, så hittade jag faktiskt detta här. Och för ovanlighetens skull har jag använt en svart matta på det fotot, men titta så snyggt det blev. Annars tycker jag det är roligare med vita fotomattor, men det tyckte jag blev jättefint, framförallt på de rosa papperna. Då gör det ju se till att dukarna går där i rött också. Och det kan man också tänka på att plocka upp fotomattor. Här är lite grönt, kanske det var snyggt med grönt. Det är roligt att testa olika fotomattor, för fotorna blir helt olika beroende på fotomattan. Nu ska vi se här. Vi tar här. Där har jag en fotomatta som är 3¾ x 5. Så jag skurit ner ett kort så passar det så. Och så blir det om man sätter det på rosa. Vill man då ha liggande foto, så kan man göra så. Har man mindre foto, så
Så 3 en fjärdedel gånger 4 en fjärdedel. Här är ett foto när Frank Garcia var hos oss i Lund. Skåne höll kurs. Det är faktiskt rätt länge sedan nu. Man kan sätta på fickan som ändå man kan lämna så att man kan sticka ner saker i fickan. Eller så sätter man det här till exempel. Och behöver man ännu mer plats så kan man ju göra ett vattenfall med sådana här små kort. Då kan man ha rätt många på ett ställe. Tabbarna, jag brukar slå öljetter, men det gjorde jag inte denna gången för jag tyckte det så snyggt ut som det gjorde så här. Samma papper på baksidan av tabbarna. Det var vad jag hade att visa er idag. Tack ska ni ha för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Hej då!